Vad känns mest spännande och lockande med ditt nya uppdrag? Att tillsammans med Locums personal och ledning få vara med och utveckla sjukvårdens lokaler. Vi står inför en jättestor utmaning med nya lokaler och ombyggda lokaler för att möta framtidens sjukvård. Hur startade ditt politiska intresse? Det startade egentligen väldigt tidigt. Jag var nog lite nördig, för någonstans i 10-11 års ålder så började jag läsa ledarsidan i Svenska Dagbladet. Och sen så var det väl någon gång i 13-14 års åldern som jag blev engagerad i Moderata ungdomsförbundet, utifrån att de drev en kampanj för fri radio och tv. Så det var egentligen det som från början triggade igång med att bli politiskt intresserad. Okej. Hur länge har du då arbetat politiskt, rent konkret? Som fritidspolitiker kan man säga sedan 1979. Och sen har jag haft det som ett heltidsuppdrag de senaste 12 åren. Mm, vad gjorde du innan du började din politiska karriär? Då arbetade jag på Ericsson som chef för en produktledningsavdelning. Nu senast har jag varit ordförande i kommunstyrelsen på Lidingö i 12 års tid. Finns det någon händelse i din politiska karriär som har påverkat dig väldigt mycket och som du har lärt dig och tagit med en del av? Det som egentligen påverkat mig mest är nog faktiskt just att jag blev ordförande i kommunstyrelsen. För det var en ganska stor förändring i mitt liv att gå från att jobba i ett privat företag i näringslivet och vara, så att säga, anonym till att plötsligt bli, om än lokalt, en offentlig person med ett helt annat fokus på min person som jag inte var van vid sedan tidigare. Det påverkade både mig och min familj. Vilken av dina kompetenser tror du kommer att vara till mest nytta nu i ditt nya uppdrag här på Locum? Jag har en ekonomutbildning i botten som jag tror är väldigt värdefullt när man ska jobba i ledningen för en organisation. Att kunna förstå styrningen och så att säga, ekonomins betydelse för verksamheten. Sen har jag ganska lätt för att sätta mig in i nya frågor, är rätt analytiskt av mig och inte rädd för att fatta beslut. Och vad kommer att vara den mest utmanande uppgiften här på Locum med ditt nya uppdrag? Den största utmaningen tror jag är just att klara av hela den här utvecklingen som vi ska gå igenom. Alla de investeringarna på runda slänga 25 miljarder kronor för att anpassa vårdlokalerna till framtidens hälso- och sjukvård. Och att klara av att leverera rätt produkt i rätt tid och till rätt kostnad. Och till sist, det lackar ju mot jul här, så att vad är din favoriträtt på julbordet, vill vi veta? Det är nog revbensspjällen. Låter gott där. Och vad önskar du dig i julklapp? Sol och värme.